Ja, där satt den. Då är vi igång. Hjärtligt välkomna hit till detta nationaldagsfirande här på torget i Kramfors. Vad kul att se att det är så många som har kommit hit och vilket fantastiskt väder vi har. Jag heter Magnus Engqvist och jag har fått den stora äran att få vara er konferencier i år igen. Det tycker jag är jättetrevligt. Det är jättekul att vara här. Allvarlig tid i världen, Europa och i Sverige, med terror, främlingsfientlighet, fascism och krigshot. Ledare från olika nationer har blivit mer arroganta och tar sig friheter på andras bekostnad och prioriterar sina egna intressen före världssamfundet och planeten. Den utvecklingen har vi ingen anledning att fira här idag. Men Sverige har levt i fred i över 200 år. Inga krig sedan 1814. Den långa fredsperioden är ett resultat av ett slitsamt arbete där vårt land byggdes på fredens, rättvisans och demokratins grund och alliansfrihetens principer. Människor har under århundraden kommit till vår region, vår kommun. Och i en orostid som vi nu upplever så har Kramfors verkligen stått upp för tolerans, jämlikhet och obrottslig tro på alla människors lika värde. Föreningar och medmänniskor har engagerat sig för att involvera och visa ömsesidig respekt. Detta engagemang är en viktig anledning till att fira Sveriges nationaldag här i Kramfors. Har vi ytterligare en anledning att fira en dag som denna? 2017 är vårt jubileumsår. 1947, för 70 år sedan, fick nämligen kommunens centralort sina stadsprivilegier. Gudmund och landskommun blev staden Kramfors. Tjena! Vad länge sedan vi sågs. Det var det. Ja. Välkommen hit till nationaldagsfirandet. Tack! Hur mycket folk det är. Ja, det är chockartat hur mycket folk det är här. Det gör mig varmt om hjärtat att komma hem till Kramfors och få se så mycket vänliga ansikten. Och då blir nog alla väldigt glada och ser dig väldigt stolta över dig. Nu när det har gått några veckor, vad kan du säga om den här talangupplevelsen, den här bubblan du var inne i? Jag kan nog säga att det var nog det sjukaste jag varit med om. Det var så roligt så att jag har svårt att beskriva det. Att få dela med mig av mig själv och sjunga de låtar jag gjorde och få visa den andra sidan av mig som är lite mer energifulla, som mina närmsta vänner vet att jag är. Att jag får visa det på tv, det är stort när jag tänker på det så här i efterhand. Och vad kommer du att bjuda på nu, här idag? Jag tänkte att jag bjuder på de två första låtarna som jag gjorde i Talang. Fantastiskt. Varsågod. Emanuel Bagge. Tack snälla. Oh, it's you. I know. You're the one I dream of. Look into my eyes, tell me, is it really love? How will I know if you really love me? I try to phone, but I'm too shy, can't speak. Falling in love is all bittersweet. I'm asking you, what you
detta strålande resultat blev Sandra historisk. Ingen skikrossåkare har nämligen tidigare vunnit VM och JVM under en och samma säsong. Det är fantastiska bedrifter. Är hon här? Hon är här! Då välkomnar vi henne upp och vi välkomnar även Jan Sandén och Sandra Näslund. Jätteapplåd, fantastiska bedrifter. Då kommer det alldeles strax att delas ut en liten gåva, men jag tänkte att vi skulle få ställa lite frågor. Vilka är dina bästa minnen hittills från din karriär, trots att du är så ung? Ja, men det är ju självklart VM-guldet i år och sen även när jag fick fara på OS 2014. Det är väl de två bästa minnena jag har, tror jag. Vilka priser och prestationer är du mest nöjd över? Självklart mitt VM-guld som jag har här runt halsen och sen även utmärkelsen på Idrottsgalan 2015, tror jag det var, när jag vann pris som årets nykomling. Och vad har du siktat inställt på nu? Vad händer härnäst i karriären? Ja, men nästa säsong är det OS igen, så det är ett stort mål. Men nu under sommaren är det väl mycket träning som gäller och sen under hösten blir det mycket träning och sen drar världscupen igång i december då. Och till sist, vilken betydelse har din pappa Putte haft för dig i karriären? Ja, han har haft stor betydelse, det har han haft. Han har varit min tränare när jag var liten, skjutsade mig överallt. Han har haft stor betydelse. Tack så jättemycket. Då ska jag lämna över till Jan Sahlén för denna utdelning. Sandra, vi har ses en gång tidigare. Då Kramfors kommun delade ut ett pris in i gallerian. Och det var ju inte lika mycket foto. Så det här ser vi vad det betyder att vinna och bli världsmästare, VM-guld. Så vi hoppas att det blir ännu mera nästa år när vi ses här. Det är en stor ära för mig att få stå här på scenen och överlämna nu dels den här blomsterbuketten och så sedan en gåva från kommunen. Vi har ju någonting som vi kallar ambassadörer för Kramfors kommun. Och det är många som går utbildningar och lär sig hur man ska vara god ambassadör för kommunen. Men du har ju inte gått någon utbildning, men du har tränat dig väldigt mycket. Och genom att vara dubbel världsmästare så är du en given ambassadör för Kramfors kommun. Varsågod! Kan inte vi ta en selfie? Man måste ju passa på när man står på med en världsmästare på scenen. Kalla upp på scenen Sandras farmor Britta Näslund som representant för Polstjärnans damklubb. Jag är stolt att stå här med Sandra. Jag har stått många gånger bredvid henne. Vi ska lämna över ett litet brev till dig. Och vi önskar ju dig nu stor lycka. För du ska iväg på något stort. Jag har ju redan börjat förbereda mig. Men Sochi, ni vet väl det här. Grattis från Polstjärnans damklubb. Tack snälla ni. Vi som sponsrare vill överlämna lite blommor och tacka dig. Önskar lycka till. Du går ju på snö om 14 dagar igen. Eller hur? Tack ska du ha.